mot murens kräm. Hon är en uslingsfånge, kan inte smurfa ut. Och hennes klagosånger tycks inte få något slut. Då syns vid horisonten silhuetten av en man. Hon släpper fram ett glädjetjut, för hon vet att det är han som kan göra drömmen sann. Janine spränger fram med fart. Här kommer den vita smurfen, han räddar henne snart. Riddar den vita smurfen, sin släja. Äntligen är han här, och varför skulle han väl dröja? Det är fler än en smurf som är kär. Hon kunde kanske själv ha smitit med en gnutta tur.